Tänk dig att förföra en kvinna som är känd för sin dygd. Libertinen är ett annat namn för ateisten. Libertinen är en frigjord människa. Jag behöver dig till att utföra ett heroiskt uppdrag. Ni vet att jag naturligtvis står helt och hållet till ert förfogande. Jag är inte säker på att en korrespondens mer är något som en ärbar kvinna kan tillåta sig. Varför tror ni att det bara är de som undflyr oss som vi känner oss tvingade att förfölja? Vad jag söker är triumfen att få se henne svika allt som är viktigt för henne.